tror jag fick sten i huvudet. Borde jag också... jag hörde det där. Hello queens and kings of the nerdum. Hedlund här från nördigt.nu. Podcast och blogg och dumheter och geekigheter 24/7. Speciellt kanske på torsdagar när vi släpper podcast. Men ja, lite sånt här också på söndagar. På söndagar är det mest dumheter tror jag. Mats Nylund är här också. Ja. Från, ja, dumheter och fz.se och PC Gamer och det värsta. Ja, de kallar mig PC Gamer Mats på gatan. Ja, fast i slutna kretsar. Nej, och slutna kretsar kallar dig för simulator Mats. Ja, jag har hört det. Ja. Blivit igenkänd härifrån flera gånger. Jag tycker det är både jättekul och jävligt obehagligt. Jag tycker att det är magiskt på alla sätt. Åh, shit Mats. Ja, det här är ju, ska man säga det, i del två i vår lilla miniserie utav rivningssimulatorer? Ja, det kan man säga. Det ser en rivningssimulator. Det fantastiska liv vi har. Åh, gud, jag är så stolt. Min fru är en lyckligt lottad kvinna. Ja. Vi gjorde förra veckan, och jag tycker att om du inte har sett den delen, gå och kika på Destruction Simulator som ligger i våran, som ligger på den här YouTube-kanalen. Eller var det? Eller ja, just det. Det stod så på kartongen att den hette Destruction Simulator i alla fall. Ja, men det stod inte så i Windows, så man vet aldrig. Det stod det Blasting och Demolition Simulator, så att nej, ingen vet ordentligt. Men den här, alltså den här simulatorn är ju en lite av en flashback till gamla goda tiders simulatorer, för den har en manual. Och, ja, och det är ju sexigt. Visserligen är för 4 sidor, men ändå. Och vi kommer, precis som förra videon, jämföra det här spelet med det andra, med ett par punkter, och det är intro och menyskärm, det är karriär, karaktärsdesign, rivningsfysik och dumunderhållningsvärde. Ja, det sista borde i alla fall bli någonting, tycker man. Vi hoppas på det, eftersom det är Giant Softwares ändå som har gjort det här spelet. Ja, och de har gjort Farming Sim som faktiskt är bra på riktigt. Men ja. Menyskärmen, jag är inte jätteimponerad. Den är inte animerad, men den är mer högupplöst och maskinerna ser mer ut som riktiga maskiner än man gjorde i vad det nu hette. Ja, precis. Det där förra. Ja, det här förra. Och så kan jag med anledning av den här grävmaskinen här så kan jag påpeka att min bror hörde av sig efter förra avsnittet. Aha. Sa att en grävskopa är någonting man sätter fast på en grävmaskin. Åh. Det är alltså fel. Förlåt. Ja. Det är inte första gången vi failar. Nej, det är inte. Och antagligen inte den sista. Eller antagligen. Vad Nej, med tanke på att den här serien finns. Så. Ja. Oj, intro! Intro, är det intro? Ja, det är det. Intro, det här, oj! Mats, ser du? Jag ser, oj, det kommer Flight Sim-fonten. Men det kommer fonten. Varför stämmer inte Microsoft alla de här? Kanske inte äger fonten i sig. Oj, titta, högkvarter. Det är ju rena, det ser ut lite som GTA 3 det här. Ja, fuck, nej. Eller ja. Och där är mitt huvud. Ja, ditt egna hus. Och här är jag, du, vi. Welcome! The premises of your demo... Alltså, bara det, om vi tar det här, intro och meny. Alltså, redan nu är det här bland de bättre. Ja, ja. Åh, man kan springa också med vänster triggern. Cross the street. Vad tråkigt att bo så nära jobbet ändå. Ja, precis. Man skulle vilja bo lite mer. Det här är ju värsta tristvillområdet dessutom. Men det kanske är bonusbana, riv skiten. Home sweet home tror jag det ska stå på min ytterdörr om någon femåring har ritat. Eller så är det jag och jag har ingen talang överhuvudtaget med penna och papper ska jag säga. Det är antagligen du. Nej, det är inte leka. Jag gör leker i lekparken. Jag ska gunga, vänta. Kan man hoppa? Oj, ficklampa. Okej, hopp. Tryck ner högerspaken, konstigt. Va? Högerspaken? Okej, okay, ja. Som standardkontroller. Det var ju jävligt märkligt. Kan man ruscha? Nej, det kan man inte. Jo då, vänster trigger. Left trigger, där ja. Får se, du pratar reklamskylt. Big noodle flavor. Ja, och så på sidan av ditt garage eller vad det är, så står det, eller inte på andra sidan, din gård, så står det Whisk. Mega white, so fresh and so clean. Whisk, super clean technology. Mega white, so fresh and so clean. Nu gör du själva reklamgingen på slutet då. Va? Vadå? Jag? Ja.
Men hur är det? Någon sån här musikreklamjingel. Ring! Typ så här. Men nu, du kan inte säga sådär. Det blir total stillestånd i hjärnan när man säger sådär. Är det school practice area? Det kanske är. Var? Det finns en liten skolhjälm. Hade bomben och så till vänster. Läskmaskin! Funkar läskmaskinen? Ja! Insert coin! X! Va? Vadå? Nej, jag får inte upp. Jo, hur gör man? Läsk! Pick up Chris. Can! Han nu förlorade $1 och fick en soda. Okej, okay, det här är redan bra. Det här är övningsområdet. Ska vi kolla övningsområdet? Ja, jag ska gå in. Vänta. Oj, hoppsan! Sledgehammer tutorial. Jag kanske bara ska köra med musen, se om det blir någon skillnad. Mini excavator. Okay. Jackhammer. Uh-huh. Explosives. Wrecking ball. Okej, okay, men här ser man vad vi har också. Vi har alltså en slägga och en minigrävmaskin. Ja, men jag måste ju testa jävla släggan. Messerschmitt till brorsa. Ja. Är du nöjd nu, broder Nylund? Är du nöjd nu? Ska vi köra en slägg-tutorial? Man får ju 900 XP. Ja, det kör vi. Tryck 1, blablabla, 1. Oj, jag har en slägga. Oj, där kom den upp, ja. Det är nästan lite kofot alla Half-Life det här. Oj, okej. Okay. Slå sönder pedestalen. Nej, slå sönder stenen på pedestalen. Borta. Jaha, men hur gör jag det då med handkontrollen? A. Det är ett test. B. Trigger. Nej, B är ficklampa. Ja. Sexigt. Ja, Y markerar vad jag ska slå på. Men vadå, får jag inte slå med handkontrollen? Jag vet inte. Aha, högertriggen var det. Jag går tillbaka till tangentbordet för att se om det blir någon skillnad. Och slår på den här gula tanken så länge det händer inget. Förlåt du som tittar på YouTube att jag inte spelade in när jag slog. För att det tog sån tid med Mats mick började balla ur och jag satt och tryckte random. Så du får se hur jag slår. Har du gjort ettan nu då? Ja, ettan är gjord. Nu går jag till tvåan. Ja, slå ett par hål står det. Ja. Men ingenting hände. Ja, du slår två gånger. Jag har slagit tre hål. Jaha, jag var tvungen att slå tre gånger på den här för att den skulle... Jaha, nu, titta. Wee-hee! Tetris! Det var ju spännande. Jag har roligare än på många simulatorer. Ja, det är sant i sig. Jaha, man kan bara hålla in knappen, skönt. Jaha. Jag skulle vilja reversera, men det måste man ju... Alla Giants-spel saknar någon av den funktionen som man måste... Gå in i konfigurationsfilen och göra det för hand. Hur många stenar skulle jag slå? Jag vet inte, ett par hål stod det. Jag har ju för fan sen... Blow a couple of holes in the brick wall, ja. Jag har inte gjort det då. Men det är inte sån här jättevacker grafik. Det här är ändå från 2011 det här spelet. Så gammalt är det inte, men... Nej, det är väl lite... Oj, nu rasar en del av väggen. Gjorde det? Fysik! Ja, ah, okej. Okay. Jag hade sönder tillräckligt mycket för att väggen skulle ramla ner. Jaha, där. Well done. Och så står det att man slår hamrar fortare när man blir bättre. Jaha, men det är väl bra. Till trean då? Till trean. Destroy the pillars, bla bla bla, okej. Okay. Anticipate... Jaha. Så jag inte får skiten i huvudet med honom. Ja. Då tar vi det här. Det var en spelare. Ja, jag tänker försöka få den att falla mot den här skräphögen. Oj! Jaha, nu börjar den svaja allvarligt här. Oj, oj, oj! Lite oroväckande när man får av två pelare. Ja, och det kommer... Nej, du kommer... Nej, det stannar. Tre pelare! Wow, där ramlar den! Men inte på mig, jag klarar mig. Du, den reagerar ändå varje gång jag slog på pelaren här så fick man... Oh, där går den! Yay! Ja. Men alltså, det här är redan oerhört mycket bättre än när vi gjorde förra veckan. Shit! Ja, det här är ju... Det är ju ett spel. Ja, ha, vidare till fyran då, eller? Whack-a-brick. Sometimes you have to leave certain parts of a building unscathed. G, okej. Okay. Ja, jag tror att det är Y på kontrollen. Där. Ja, okej, okay, allt som är grönt ska paj. Men det var en hållbar sten. Två smällar om man träffar. Fast det är lite så här, det är inte riktigt 100%, du träffar inte alltid siktet. Nej, det är sant. Eftersom, och det har väl kanske med ens level att göra, jag vet inte. Nej, jag tror bara att det är dåligt programmerat. Nu ska vi se, ja så där, det var inte så svårt. Nej, det var skitenkelt. Moving on! Okej, okay, klar!
What, that's it? Ja. Oj, skylten var fin. Ingen skylt. Why are my tacos so fresh? Because they're made from local ingredients. El taco. Nu kan vi se. Oj, grävmaskin. Approach the excavator. Ja, och press E. Men på här är X. Ja, det funkar ju bättre att köra den i alla fall än vad det gjorde med. Den ser ju redan bättre ut än... Det är samma kontrollsystem som i Farming Sim också. Ja. Med höger och vänster knappen för att styra. Men ta bort den där jävla skylten. Ja, jag gillar redan bättre. Hör du min grävmaskin? Jag kanske ska allt tabba ut och sänka den. Nej, det gör jag inte. Ja, jag förstår R. Men jag har handkontroll, så berätta istället vad jag ska göra. Okej, där sätter jag. Det är samma som Farming Sim. Det är exakt samma kontroller, verkar det som. Jaha, man styr med... man styr med vänstra spaken. Eller... Okej, ja, där. Fan, det här är ju mycket bättre. Skuggan hjälper dig att bedöma hur långt det är från väggen. Det är bra. Jaha, man slår igång. Ja, det var den väggen. Åh, hjälp, vänta. Det är lite svårt. Man får nog häng på det här till slut, men... Men ändå, alltså redan... Det är inte jättesmidiga kontroller. Det var inte Farming Sim heller, men... Mycket bättre än vad det var. Jag måste närmare. Ja, det är det. Oj, och det finns fysik! Ser du? Mm, det gör ju det. Shit, då måste vi redan där sätta rivningsfysik redan. Ja, det ser bra ut. Ja. Men du, då måste vi kunna kolla, för jag vände kameran här och zoomade in på min gubbe och tittade på karaktärsdesignen. Alltså, det är ju framsteg här också. Det är det. Hjälmen, skägget, hållningen. Han går på gym den där liran. Jag är stolt. Oj, första person. Undrar hur det funkar med handkontrollen. Undrar om man måste ta bort alla stenar, eller om man bara kan... Jag har inte riktigt förstått när jag styr själva åkandet och när jag styr kranen där framme. Ja, men med musen är det ju så att du styr själva åkandet med vast och så håller du inne höger eller vänster musknapp för att styra olika aspekter av kranen. Men handkontrollen, jag vet inte vad det var. Exakt så var det i Farming Sim, fast det hade ju du problem med det här också i och för sig. Ja. Vad är det som, vänta nu, vad är det som, nu började den ju röra sig lite grann. Varför gjorde den det? För att du håller in någon knapp antar jag. Ah, left trigger! Så var det. Då switchade jag mellan kontroller på kranen och på själva åkandet. Det var bra. Ja, men sen finns det ju en krankontroll till. Så det borde finnas en knapp till. Jaha. Kanske högertriggen, jag vet inte. Varför, vilken kran, vadå en krankontroll till? Alltså kranen har ju två olika, så jag är ju på höger och vänster musknapp så har jag olika kontroller. Jaha, nej, jag har på höger och vänster styrspak. Mission complete! Så att när jag håller in left trigger... Ja, det är skitbra. Så, ja, det är skitsmidigt faktiskt. Man kan jobba väldigt smidigt så här. Nu snurrar jag på spakarna, då ser det ut så här som på min skärm. Oj, det ser lite... Det ser lite snuskigt ut. Så. Oj, nu har jag låst upp stadskartan med dess uppdrag, står det. Nej, men sluta! Du får inte vara så snabb. Men jag var inte så snabb. Du som är långsam. Åh nej! Jag håller på att döda en fel. Jag tror inte det gör så jävla mycket. Jag hade hål på en som var fel. Det verkar inte som det brydde sig. Lite irriterande att man inte kan reversera musen, men det är Giants fel. Så nu är jag alltså... 1900 XP. Hjälp! Hjälp! Det där var nog inte det. Det var fel. Shit. Okej, ja, det blir bra. Men alltså fysik, för fan! Ja, fysik och grafik som inte skulle skämmas för sig 2005. Sant, men... Men jag menar, det är ganska bra för genren det här. Men alltså, det är ju uppenbarligen Giants motorn, vad det heter. Ja. Det är klart och tydligt. Bra mycket bättre än vad den är för skitmotor som... vad de nu hette förra veckan använde. Ja, Astragons egna. Ja, det är väl något sånt.
du Mats, då har ja. Vi för fasen klarat tutorial. Ska vi... Nu tycker jag vi går in i bomben och ser vad som händer. Det smäller, det är bara game over. Ja. Credits. Ja, bomben är uppdragen i stan. Ah, select a district. Det finns bara ett. Old Town. Required level 1, required level 7, 4, 3... Ja, ah, okej, okay, så nästa level 3. Required equipment for this mission, sledgehammer. Finns det nästa? Jaha, ska vi göra den? Ja, det är den enda vi kan göra. Är det? Ja, för nästa uppdrag har en slagborr, heter det så? Jag tror det. Jackhammer? Borrhammare kanske, är det... Tryckluftsborr. Förlåt, broder Nylund, ifall jag sa fel. Men han är ju ingen byggjobbare, han jobbar ju fan på flygplats, vad vet han om? Ta bort alla de här vägarna, eller ska man bara gå igenom dem? Jag provar bara att göra ett matsformat hål i varje väg att gå igenom. Ett matsformat? Jaha, är det någon speciell form? Ja. Ett tillräckligt stort hål för mig att gå igenom. Okej. Okay. Men var det inte så att man skulle riva hela vägen? Wow, jag fick en i huvudet. Det vet jag inte, jag tänkte kolla det. Åh gud, jag får pengar för varje slag, Mats. Tänk om man så här okay. i verkligheten. Så det är ju värt att hugga ut allt ju. Tänk om man kunde gå in på en byggarbetsplats och få en tusenlapp för varje smäll med hammaren. Shit! Men alltså, som karriärsläge, ja. Så redan nu, det funkar ju. Alltså, om det ens fortsätter i närheten av det här så är det ju alltså bättre än allt. Ja, i alla fall bättre än alla simulatorer i den här under-under-genren, eller vad man ska kalla det. Men flytta på det, jag ska hugga klart. Jaha, det var färdigt. Det verkar löna sig att börja nerifrån, eller löna sig, men då rasar ju allting så är det lättare att komma åt. Ja, men exakt. Jag gillar att det går sönder i olika bitar också. Det är liksom inte en standardsten här, utan det är liksom små bitar av olika former och storlekar. Ja. Aj, nu fick jag en i huvudet, men det gjorde inget. Han är som hjälm. Men vadå, får jag mer pengar utav att slå sönder den väggen som har rasat? Ja, tydligen. Men tog du ner hela väggen nu, eller...? Jag lät hela väggen rasa där på nedervåningen och så var jag klar och så gick jag upp. Men då ligger det en massa sten kvar. Var du klar? Stod det att du var klar? Nej, det gjorde du inte. Nähä. För sig. Okej. Nu, jag hittade en skräpgrej. Eller vad heter det? Skrot hittade jag. Bakom väggen på andra våningen. Skrot? Här låg ingenting på skrot på andra våningen. Jo. Men alltså, så du slog sönder alla stenar där nere, så även de som landade på marken och fick massa... Nej, pengar. Där uppe gjorde jag det. Nere gjorde jag bara ett hål i väggen. Jaha. Alltså, men... det är inte jättesexigt. Men nej, det är väl inte så... Handlingen är inte så spännande. Man sugs inte in i intrigen direkt, men... Det är inte direkt någon så här val som påverkar slutet på spelet. Nej, jag tror inte det var. Kanske. Vad skulle det kunna vara? Din hammare var din bror egentligen. Nej! Men då kanske han slutar gnälla om grävmaskiner. Jag undersöker våning 2 när jag river sönder. Men här ligger... Jaha, var det här skräpet du pratade om? Här låg skrothögar som du kan plocka upp så du får pengar för. Da! Mele! Electrolux! Samsung! Da! Alltså jag vet ju inte om man måste krossa alla stenar eller om man bara måste ha ner alla väggar. För jag är på, tror jag, översta våningen nu. Ja, jag är också det. Och jag skulle ju vilja ha möjligheten att... Ja, mission complete! Bara för att väggen har rasat, ja. Ja, alla väggar har rasat. Och nu får jag inga mer pengar i alla fall. Vill du avsluta nu? Jaha, man kan välja nej om man vill ha mer pengar. Ja, men det är ju ett shit om... Ja, de tänker ju... Då tar jag no. Så väntar jag på dig och så hugger jag sönder lite sten för att få mer pengar så länge. Ja, men gör det. Men... Alltså... Mission complete, jaha. Men då ska jag samla... vi avsluta då? Men jag är inte ens färdig med den här väggen, seriöst. Den har inte rasat, den här tredje. Nu tar jag end. Okej, regular demolition. 4845. Så, jag fick 5631. Total fee. Success bonus 5000. Time bonus 2000. Fan, vad bra. Scrap metal found 6 av 16. Oj. Man kunde ha gått runt och leta lite mer, alltså. Destructomart. Fantastiskt. In i butiken. Jackhammer Wolf, 3000 spänn. Det har vi ju. Ja, men den tar vi. Fast hornet är bättre, men... okej. Den har vi inte, får vi inte köpa. Jaha, tutorial jackhammer. Två ska jag trycka fram så kommer... Oj, där! Oh, jävlar! Du,
first person. Det känns lite Doom. Gör inte? Ja, lite, fast det händer inte så. Jo, nu jävlar börjar hända saker. Say hello to my little friend. Ja, jag förstår att jag ska ha ner dem här. Så, alltså. Ah, okej, okay, den slår bara loss stenar, den pulveriserar dem inte, står det. Ah, okej. Okay. Men det var det, det gick ju ganska fort, fast man får vänta en stund tills det börjar ta effekt, liksom. Men seriöst, alltså den här... Vad ska jag göra här, del 2? Concrete hut, make it collapse, ah, ja, då så. Alltså, inte för att det är någon speciell jobb bakom det, det är liksom inte Battlefield... klass på det, men ljudet är ändå helt okej, okay, kan man säga det? Ja. Och grafiken, ja som sagt, den är lite gammaldags, men det ser helt okej ut. Faktiskt. Man ser vad allting är. Jag vet inte riktigt vad hitboxen är någonstans på bänken. Det är så här, det går inte att förutsäga vad det kommer... Nej, det verkar som att det är lite random var man träffar med den här grejen. Ja, det är väldigt svårt att se vad jag egentligen petar. Ibland så har han ju inte hål på grejer som jag tycker att jag petar på. Nej, exakt. Jag ska säga att den här är inte helt fulländad i sin kontrolldesign, kanske. Nu när jag tittar lite närmare på det så jag har ju en fruktansvärd speed när jag springer med den här maskinen. Alltså jag är inte säker på arbetsplatsen. Jag springer i 400 km i timmen med den här längst fram. Nej, är det... Oh, där fanns det multiplayer! Va? Nej, det gjorde du inte, va? Nej, eller? Jag bara tänkte eftersom det är samma motor som Farming Sim, så... Mission complete! Ah, Frizzy Spiss Extreme! Okej, ska vi ta ett uppdrag nu? Ja, det tycker jag. Ska vi ta industriområdet den här gången? Jaha, vad är det där nere? Det verkar som vi låste upp den när vi kom till level 3. Required level 3, ja. Fast jag har... Där var det... Hade jag ingen... Nej, det har vi inte... Nej, vi har fel maskiner. Aha. Damn it. Ah, ja, då får vi finns gå... i... Här då. Okej, okay. 1, 2, 3... Freight yard! Level 4! Men det måste vi låsa upp. Vi måste låsa upp det, så jag får se på tågen. Polisstation. Eller... Vertigo. Oj. Ska vi ta Vertigo? Ja. Mele! Oj. Electrolux! Jag tog precis främst läggaren och upptäckte att den slår mycket snabbare nu. Men du har ju gått upp i level också. Ja. Men alltså det här är lite roligt. Jag är samtidigt tacksam för att det funkar så här. Men man springer ju i en hastighet som är alldeles för... Det är liksom, det är lite Quake-varning på speeden alltså. Ja. Det är som Quake med en slagborr. Lite grann, och det kan ju inte vara helt säkert på arbetsplatsen, känner jag. Men du, det låg lite skrot i sängen här. Va, jag hittade ingen skrot. Jo, låg i sängen på våning 2. Jag är inte helt säker på om jag hugger det jag tror att jag hugger eller inte. Fursen som är klar är bäst i världen. Ja. Åh! Rasar ut! Ut ur husen! Nej! Mission complete! Jag är bäst i världen! Mats suger jackhammer. Nej, nu ramlar jag ner en bit från taket, tror jag. You completed the assignment. Do you want to end? Yes. Jag skäms över att säga det här, Mats. Men jag tycker det här är lite roligt. Det är lite roligt. Är det en tunnelbanestation? Är det en tunnelbanestation så är det här bäst. Är det tåg? Subway! Jag kommer inte över vägen där, det är en osynlig väg. Fuck you, game. Du, det finns ju faktiskt ett skyltfönster att titta i på den här Destruction Mart. Aha. Och det är inte såna här papputklippta maskiner som i Farming Sim, utan det är faktiskt... Oj, komplett sådär. Jag måste säga att den här tryckluftshammaren var ju helt värdelös. Ja, men det var bättre att bara ta släggan och slå. Jaså, var det så pass? För då ser man ju vad man träffar hela tiden. Det är en traktor. Oj, de här ser schyssta ut. Ja. Jag gillar den här stora traktorn här borta. Eller traktorn. Lastmaskiner är väl... Ja, den ser fin ut. Det är inga äkta maskiner. Det verkar inte vara någon märken på dem, dock. Nej, fast den där ser ju ut som en Volvo eller någonting. Nu går jag in och kollar i butiken om man kan köpa någonting. Där kan jag köpa något! Jag kan köpa Explosives level 1! Va, vadå? Nej! To the övningsarena! Här känns det ju som att det är det ultimata testet för rivningsfysik, är det inte?
Jo, det är det ju. Okej, okay, vad ska man göra nu? Placera dem och sen spränga dem. Tre igen för att till detonatorn, okej. Okay. Oh, jävlar! Detonator. Jaha, man måste ta alla. Jävlar! Alltså. Okej. Okay. Nu trycker jag, Mats. Ja, gör det. Det var roligt. Jag sa att det var kul. Mycket roligare än den här skräpsimulatorn förra gången i veckan. Ja, en igen. Så, där. Man kan bara sätta tre också, men det antar jag blir fler när man höjer nivån. For the taco man. Sprängde du nu? Ja. Visst är det härligt? Den är underbar. Åh, oh, det var ju skitkul. Finns en det en del... sprängbana? Ja. Om du går in på den första här och sen explosive. Okej, okay, vad ska man spränga förresten? Jo, vänta, det är ju lätt att lista ut. Gå upp på övervåningen och tryck på G va, för att se vad man ska spränga. Ja, just det. Så var det. Allt grönt. Är det så? Hela kåken är grön, ja. Vad, ska vi riva hela kåken? Ja, men då sätter jag ju sprängladdningar där nere i så fall. Ja, men... Ja, tydligen ska vi riva hela kåken. Ja, då gör vi det då. Ja, ja, jag sätter på... hela ena sidan av huset, alltså... Aha, det är ju så. Ja, det är en på ena kortsidan och sen... en vid dörren på vardera sidan, så att säga. Sådär. Okej, okay, jag är redo. Ja, okej, okay, du räknar ner. 3, 2, 1, 0! Oh! Nej, ja, det står... oh, det kommer långsamt. Det är på väg. Hela fronten rasar nu. Och dra med sig resten, kolla. Oj, vackert. Kolla. Pengarna bara flyger in. Pengar rullar in, det går bra. Oh, jävlar! Ja, det var ganska mycket det, va? Det är bara lite, man får placera ut lite och spränga sönder lite sista. Ja, jag tror lite på andra sidan här. Fast jag vågar nog inte gå in, tror jag. Jag sätter dem på bakväggen helt enkelt. Ja, jag gör precis samma sak. Där. Och en i mitten och en i varje hörn. Där. Vilken jävla smäll! Ska du räkna ner igen eller har du redan gjort? Ja, jag har redan gjort. Jag kunde inte hålla mig. Mission complete. Åh, det där var ju faktiskt roligt. Men du, här kan man ju snacka. Ja, definitivt. You have reached level 4. Freight yard is now accessible, Mats. Det finns ingenting annat att göra. Explosives level 2 har jag just köpt. Done. Och så köper jag nog den andra jackhammern också, för den är inte så dyr. Då ska vi se. Freight yard finns... Time stand still kan man göra. Där ja! Inte fälla på tåg på rälsen. Aha, nej men det känns ju... I och för sig, hade det varit, gäller det Trafikverket så hade de inte brytt sig. Nej, det hade inte gjort någon större skillnad. Men du, först måste vi göra en tåginspektion. Det står en lok där borta, ser du? Ja, och jag ser först och främst en järnvägsövergång. Det här var ju fan... Ja. Loket ser väl anständigt ut. Lite konstig skala. Ja, det var ju inget känt... Och hjul... Hur ser boogiesen ut? Hjulen borde ju sitta här. Den är lite konstig där. Ja, det här. De har inte sett ett tåg på riktigt, det här gänget. Det kan jag säga. Jag gillar det. Det är godkänt för att vara vad det är. Ja, det är okej, va? Jaha, hur ska man göra det här nu då? Alltså, jag tror lite på att bara sätta längst ner på ena sidan. Jag hör ett tågljud! Och då åkte ett tåg förbi där uppe! I bakgrunden! Ah, game of the year. Okej, men man kan ju inte spränga dem i tidsordning, så att... Så du menar man kan byta mellan de olika sprängämnena. Level 1, level 2. Så jag kör level 2. Och så kör jag... Alltså jag måste köra mot basen så att den liksom faller mot gården och inte mot spåren, eller hur? Precis, jag kör... Det verkar som man kan se ut 4 sådana. Ja, då gör vi det. Så jag kör alla två på väggen mot skräpet. Och så en på varje hörnpelare bredvid. Jaha, jag satte alla 4 på väggen mot skräpet. Okej, nej men jag har hörnpelarna för jag hoppas att de sprängs. Aha. Eller man kanske skulle ha klenare blädningar där. Nej, jag testar. Skitsamma, det här kommer gå till helvete. Jag backar. Du får räkna ner. 3. 2. Är det London Eye i bakgrunden? Jag vet inte, men tiden håller på att gå ut. Kom igen. Ja. Oh, jävlar! Mission failed. Det sprängdes så in i helvete. Oh yeah! Ja, det var inte rätt. Fantastiskt! Det var inte rätt. Igen! Jaha, nu kan man sätta ut 4 av level 1 också.
Men alltså ser du det att på den här tutorialskärmen innan, eller beskrivningen av uppdraget, så är det ju någon som har satt sprängladdningarna på insidan. Ja, jag tror att jag sätter dem på insidan och så använder de klena level 1. Bara två stycken, ja. Sätter de i hörnen vid pelarna. Kan man göra det bara två stycken? Ja, så nu är det bara att trycka 3 igen för att gå vidare. Jaha. Och så använder de gröna, inte de röda, för de röda verkar lite kraftiga för det här. Lite grann, ja. Ja, jag testar då. Nu. Ja. Oj. Oh shit, det flyttade bara på nej, nu kommer hon! Nu kommer nej, men det föll ner. Nej. Det funkar. Vad fan händer? Hjälp. Nej, jo, nu kommer hon! Nu kommer hon! Nu! Oh, jag är ett geni. Dynamit Hedlund kallar de mig. Fast allting sprängdes ju inte. Det var inte så bra. Nej, mitt rasa, men... Ja. Hjälper om jag spränger den här lilla bottenbiten som sitter kvar? Där. Nu jävlar tar jag supersprängladdningar på allt som ligger kvar. Så. Åh, jävlar! Nej, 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 nej! Inte ner på spåret! Oh, fan, mission failed. Nej! Det är jättesvårt. Vi måste klara det här, Mats. Ja. Man kanske ska börja uppifrån och köra liksom, gå neråt. Kanske. Jag klättrar upp i tornet och sätter gröna sprängladdningar här uppe. Vad har det här tornet haft för funktion? Det finns ju liksom ingen klocktorn i det. Det är ett klocktorn, det ser du väl. Det vet man vad klockan är när man tar på. Men hur fan jobbar man med den här klockan? Hur funkar den? Det finns ingenting här inne. Nej. Okej, där. Jag sätter en då. En var? Högt upp? En grön högst upp i tornet på väggen som vetter mot... Högst upp? Ja! Och så hoppar jag. Okej, jag sätter en halvvägs upp för att se. Ja, nu får vi se. Oh, nej! Oh, jo, kanske! Åh, oh, nej! Du höll på att rasa mot spåret. Det här är jätteroligt. Jag måste placera... Då gör jag en här nere. Se om det blir... Nej, du rasar inte ens! Nej. Nu sätter jag in 4 gröna här nere. 4 är för mycket. Ja, jag tror det också. Åh, oh, jävlar! Jag mission fail! Men, jag tror att om jag sätter dem på väggen som vetter mot spåret så kanske jag bara spränger iväg allting åt rätt håll. Jag måste testa. I och för sig, det är en teori. Det här kan misslyckas, men då får vi leva med det. Vad händer nu? Nej, inte det på spåret! Åh, nu rasar det! Är det där, var så det där också? Sådär ja, alltså... Jag är inte helt övertygad om man ska använda sprängämnen överhuvudtaget. Nej. Jag tycker släggan funkar bäst i allting. Mission complete! Jag måste se om jag kan köra det igen och få massor med pengar. För i så fall ska jag spara ihop massor med pengar och köpa en grävskopa. Förlåt, en grävmaskin. Förlåt! Kan man sätta ut gröna? Man kan sätta ut gröna också. Gröna. Vadå? Och röda. Jaha. Okej. Someone in the city of Gotham got the finger on the button. For you. Vad gör du? Mission complete. Va, du måste nästan prova det själv. Oh, vad roligt. Igen. Så sätter jag de röda längst ner, eller lägger dem typ på marken. Nej. Vid huset. Så att det flyger ordentligt. Jaha. Jag tappade inte en explosion, jo. Det funkar ju skitbra. Ja. Alltså, halva tornet flög in i skräphögen, andra halva ramlade ner och dog. Det här simulerar vad folk trodde skulle hända på millennieskiftet. Ja. Gott nytt år! Åh gud! De flög! Funkar det? TNT! I'm dynamite! TNT! Boom! Du vet den här serien i Lord of the Rings när Saurons torn rasar? Ja. Och så sprängs hans öga så att hela allt bara flyger åt ett håll. Ja, just det. Så såg det ut. Så det du menar är att det här inte är en Demolition Company, det här är Sauron Simulator. Ja, okej, ska vi köpa en grej och göra ett annat uppdrag innan vi fäller vår dom? Ja, det tycker jag. Och då kan man ju faktiskt gå in i själva menyn och köpa därifrån, eller uppdragsmenyn märkte jag. Så jag ska testa det.
Vänta, var du inne på var Freight Yard eller? Ja, inne på Freight Yard. Och sen så uppdrag 3. Där det står... 3 kräver... Ja, bye. Ja, men köpa en Wrecking Ball och en... 120 plus 100. Det är borde ju räcka. Ja, jag har 280. Ja, jag har 258, så... Ja. Bye. Start! Så. Ja! Tear down the station with the available vehicles. Måste jag svinga den? Ja, jag måste svinga den på riktigt. Det finns ja. Alltså, det var... Oj. Ja, men jag fick lite pengar för den där lilla snuddningen i alla fall. Ja, det händer inte så mycket, men... Finns det något sätt att få den att åka fortare? Jag tycker att den går så långsamt, kranen. Gör den inte? Jag vet inte, men det är väl bara att liksom... Man kan höja och sänka kulan. Ja. Men det vore skönt att liksom... Höja och sänka kranen, kanske. Så höj kulan, sänk kranen. Så borde du kunna få lite bättre sving på den. Hur sänker man, höjer man kulan då? Med den här kontrollen? Gud vad svårt det var. Ja, det var knepigt det här. Jätteknepigt med Xbox-kontrollen kan jag säga. Där är kranen. Ja, där är för kulan. Okej, använd då. Kanske för att vi har en lilla rivningskulan i och för sig. Jag måste hitta rätt kombination av längd på linan och kranhöjd. Ja, precis. Alltså det händer inte så jävla mycket när man slår kulan i väggen. Den är lite för liten, känns det som. Eller så gör man som jag just gjorde. Drar den ett varv och drar den genom huset. Då gick det sönder saker. Okej, okay, ja det gör jag det. Ja, det gjorde det. Men det här är ju inte bra. Nej, det här är inte ingen höjdarsimulation, alltså det är det inte. I wanna be down! Fortfarande så släggan funkar bäst. Your sledgehammer! Okej, nu är det dags att prova hjullastaren. Kan man köra in den i byggnaden när du rivar, tror du? Vet inte, jag tänkte prova det. Det är tyvärr samma styrning som i Farming Sim. Ja, det kunde man. Det gick jättebra. Va? Det vill jag också. Vad ska jag springa här om jag inte... Man kan använda den här jäveln och köra ner någonting med. Ja, titta. Det här gick ju mycket enklare. Bara köra in i huset. Vad hade man den här rivningskulan till då egentligen? Ja. Det gjorde ju ingenting. Kör runt huset och bara döda den här byggnaden. Men Mats, ska vi börja sammanfatta? Jag håller på med sista väggen här och kör in den här grävskopan igen. Alltså jag måste ju säga, det står ju klart och tydligt att det är på alla sätt. Alltså, alla sätt, verkligen. Till och med dum, alltså dum underhållningsvärde, rivningsfysik, karaktärsdesign. Att det finns alltså själva karriärsläget. Allting är ju bättre än det förra spelet. Ja, det är ju ingen konkurrens. Det är inte närheten. Det här är så jävla mycket roligare. Ja, och sen det faktum, alltså... Den här, alltså, visst det ser fortfarande ut, det är från 2011 så det, och det går i liksom Farming Sim-stuk rent grafiskt och styr. Men det är inte en dålig sak, det står ju klart tycker jag att Giants, det de har gjort för simulatorgenren med Farming Sim, Ski Region Simulator som vi har spelat tidigare faktiskt till och med, och det här har satt en ny standard för simulatorer. Ja, men de tar det på allvar, de försöker göra simulatorer som är kul att spela liksom. Så att den här hjullastaren är ohyggligt svår att få upp någonting i skopan. Ja, vadå? Är det meningen att vi ska få det? Du ska ju köra bort det till stenkrossen här, vad är det? Nej men shit! Det kommer ju aldrig gå. Det går nog, men det är mycket jobb tror jag. Nej, men så att rent underhållningsmässigt så, alltså det är ett bättre spel än vad, ja, som sagt, vad man brukar förvänta sig av de här. Sprängdelen är ju det som definitivt är det bästa i det här spelet. Alltså, ingen konkurrens alls. Det har tillräckligt bra fysik för att man ska köpa och för att man ska tycka att det är jävligt kul att spränga husen. Ja, exakt. Men det är liksom intuitivt. Du ser ungefär hur du ska göra för att få saker att falla åt ett visst håll. Men sen därefter, visst nu, alltså, jag är besviken på Wrecking Ballen. Det var ju liksom, vad fan var det? Det var jättetråkigt. Den verkar inte ha någon större poäng alls. Ja. Mission complete. Det är ganska bra. Och massor med pengar. Ja. Fantastiskt. Jag vet inte om det är värt liksom att tuffa vidare i det. Alltså det är nog inte värt sitt pris att tuffa vidare. Det är nog inte värt sitt pris att köra längre än så här. Nej, det är det väl inte. Jag menar, det är ju inte Farming Sim där du har liksom något som driver det vidare hela tiden. Utan det här är ju liksom, när du har sett alla leksaker så är det ju klart i princip. Ja, rättare sagt, när du har sett sprängmedlen så är det färdigt. För att, ja, det finns ju en nivå till av sprängämnen som vi inte har sett. Ja. Så den kanske är värt att ta sig till.
We hate Big Noodle! We just want curry! Vill du att vi spelar någonting annat? Någon speciellt simulatorspel? Vill du att vi... Eller vill du dela med dig av en simulatorupplevelse? Så vet du att du kan alltid nå oss via simulator@nordit.nu eller via Facebook och Twitter och mailen och sådär. Hashtagga gärna om du pratar om det här med simulatorsöndag. Men framförallt så vill både Mats och jag att du testar podcasten Nördigt, där vi brukar definitivt hänga. Ja. Om du inte har gjort det tidigare. Och tycker du att det här var tillräckligt dumt för att spendera hela de här minuterna med oss, så tryck gärna på like på YouTube också. Gör det, berätta för 50 av dina bästa vänner. So long, simulator sprängulator. Sämre än vanligt. Vad gjorde du nu då? Åh gud, kolla stenarna försvinner på horisonten!